där. Vad bra. Så att man ju pratar tyska också. Hej allihopa, mitt namn är Dennis Bedroff. Jag arbetar med turism och besöksnäringsfrågor på det som idag heter Tillväxtverket, som tidigare för bara något år sedan hette NUTEK och som grundades en gång i tiden som dåvarande Statens industriverk, SIND, fast det är ganska länge sedan. Näringspolitisk myndighet finns under Näringsdepartementet. Mina frågor är som sagt turism och besöksnäring och de har jag jobbat med ganska länge. Dels i den här konstellationen, dels tidigare i någonting som heter Turistdelegationen och innan dess i någonting som heter Styrelsen för Sverigebilden i början på 90-talet. Jag tänkte prata lite grann idag om frågor som kanske inte som har så mycket med problem att göra utan kanske snarare har med möjligheter att göra. För att min alldeles bestämda uppfattning är att det finns ganska mycket möjligheter inom det här området som handlar om turism och besöksnäring. Jag tycker också att jag under årens lopp har sett ganska tydligt att aktörer i alla de näringsområden som vi är i beröring med eller alla de branscher som vi är i beröring med har att förhålla sig till både branschens frågor men också till besöksnäringens frågor